Idag tänkte jag visa hur en svullen tarsal senskida ser ut. Ni ser här i hasen har han fått en jättestor galla. Och den är svullen både på in- och utsidan. Och ni ser här att den är ganska svampig när man trycker på den. Och här syns den också lite från andra hållet. Måste vi klia oss lite också. Och man kan också se att när han belastar benet så åker den här svullnaden ut. Så när han lyfter lite på benet så blir inte svullnaden lika stor, utan den är mest tydlig när han står på belastat ben, som ni ser här också. Att när han lyfter och lättar lite på benet så blir svullnaden mindre. Och kliar lite till, ja. Och om man jämför med andra benet så ser ni här att så här ska det se ut, att det går in på båda sidorna om hasespetsen här. Och inte så som han har där nu, att han har en jättesvullnad då. Så därför är han rakad och ultraljudad. Så nu ska han få äta Metacam här i 10 dagar. Så hoppas vi att det ger med sig. Han har gjort någonting i hagen, för jag har inte ens börjat att rida på honom än. Men vi hoppas att det här lägger sig. Men så ser i alla fall en svullen tarsal senskida ut. Och här ser ni, man kan tydligt se skillnaden på de olika benen här. Tack för att du tittade. Hej hej!